Många svenskar upprörs över att årets julvärd blir Mark Levengård. Och kanske framförallt för att han hånar svensk tradition och julmat. Simon O Pettersson, du skrev artikeln på Frisnytt. Hur har årets julvärd förändrats över åren? Jo nej, många kommer nog ihåg när de var små, eller i alla fall när jag, när jag var liten. Då var det ju Arne Weiss, liksom, och han var ju den som symboliserade det här med julvärd, att han tände något ljus och sådär. Och många Alltså det var ett små mysigt program på julafton sådär som var harmlöst skulle jag säga. Och, och det fanns ju lite före Arne Weiss också, det är från 1959 så det är en lång tradition. Men på ett senare år då efter Arne Weiss har slutat så, så har det liksom blivit allt mer politiskt och man har liksom, försöker varje år göra någon sorts politisk markering. Det har varit flera invandrare till exempel David Batra och Gina Dirave och det har varit faktiskt väldigt många homosexuella också. Och så är det också i år så att säga. Så, så att det är ju inte bara liksom att en gång råkar vara en homosexuell, utan det här är kanske femte, homosexuella personen på, på en ganska kort tid. Då. Mm. Och varför har Mar Mark Levengood utsatts till, jul till julvärd? Är det för att han är bög? Och nästa sak då, vad har han sagt i det här fallet som upprör så många? Mm. Nej men jag, jag tolkar det på det sättet då. Och, och sen dessutom så, när han får frågor om, om så, så att säga de här sakerna i Expressen så säger han ingenting positivt om svensk julmått eller så utan han bara direkt säger att det inte är inte så viktigt med traditioner och så där och sen så kommer han med något väldigt hårt angrepp på, på lutfisk och säger att det är som, som tarmludd, att det smakar som tarmludd. Man undrar ju lite hur han kände till, till smaken av det här då men, det, ja. det, det, men, men hade kanske sakkunskap på, på det. Var ja, det, men, det kan så faktiskt. Men, men det, det, var, så att säga, det är ju en sak, alla kanske inte gillar lutfisk, men han kunde ju ha sagt någonting bra också då. Inte bara liksom fokusera på det negativa, utan det, det blir ju sådär, så där, alltså hela hans roll blir ju... Känns ju som att han liksom spottar på svenska <laughs> jultraditioner verkligen Ja, men som du precis säger, han, han är ju faktiskt homosexuell så han kanske vet hur tarmludd smakar. Och vem vet, lutfiskar smakar som tarmludd. Men jag håller med dig, poängen här är att han, han gör sig rolig och... och, och nedvärderar svensk tradition och svensk julmat. <laughs> men den sista frågan då. Bör man bry sig om årets julvärd och vad, vad han då säger? Nej, men alltså jag, jag tycker alltså inte sådär att det är jätteviktigt kan man ju tycka, men alltså det är ändå så att Sveriges Television lyfter fram det här och det sker på julafton och det är liksom en tradition som väldigt många associerar med något positivt och sådär. Så jag tycker ändå att det är av något slags övergrepp från Sveriges Televisions sida att göra så här. Och överhuvudtaget så tycker jag det är ett bra exempel hur precis allting också det mest harmlösa kan bli en del av propagandaapparaten. Och jag tycker liksom att man måste säga ifrån att vi kan inte finansiera Sveriges Television med 8 miljarder varje år och så driver de propaganda mot sitt eget folk. Det måste få ett slut helt enkelt. Mm. Mycket bra slutord. Tack så mycket Simon, och till er lyssnare. Eh, nu vet inte vi om Ludvig smakar som tarmludd som Mark god påstår. Han och någon borde veta det i så fall. Men det jag vill poängtera här det är att SVT, de är finansierade av våra skattepengar. Det är fruktansvärt det de håller på med. Vi på Frihetsnytt, vi får inga skattepengar. Vi får ingen stöd av någon rik någon hemlig globalistgrupp eller någon person i regeringen. Vi är helt beroende av att ni som tittar på det här, att ni bidrar, att ni ger gåvor, att ni stöttar oss med prenumerationer. Så vill ni se mer filmer och mer artiklar av oss så stötta oss i så fall med en gåva eller prenumeration på frisnitt.se. Med det sagt, tack så mycket och på återseende.